men Agnarsson han kom in nu i när det men nu är han så vi från början av och det vill så vara vissa att Hurtor han var iva sam till Disney kväll men han så inte klar och så det Bjarne som tar rollen. Jag sa något annat det står helt under klar så väl det tas med så till honom. Och bollen är på 6 vid halvan. Och det är Bjarne också som är vran. Iver om till Andreas Eriksen. Och så är det Bjarne Atter som är in vid värjen. Vänster med Jonas är färdig ut i vänster så jag spelar nu. Och spelar bollen fram efter. Så är det på 60 så ränner för alla bilar. Räcker vi bollen fram mot Brosteinon. Atlan vägen in i Jöknon så är där om man kommer i skott Mala. Och det är sån här mycket Hannes Agnarsson måste säga han kör det rättliga var här. Att öliga gott träck från han som utgångsstöd är den ligger nu i vänstra borre och är täcker så bara på tvärs av ett år och så säger han med när det affär la dronken kan man säga när öliga affär och rensläsen att de nu kommer han stöd för lagt nu för att skott men som så får lunch men han tar det bra på den vägen och till alltid ett positivt tänka så. Ja, hotna spark till på 36. Och där kommer väl en 4 och bollen vill skotten mot Malnon. Är runt att flukta bollen mot Malnon men vi syne av och målspark till AB. Ja, och här så ut så Just Boasson Dam, han har annars spalt ska man säga mest ut i vänstra borre, men nu är han inne i centrala mittfältet och så man vi Roalde och så har där så Lukas framför sig. Och så är det alltså målspark till AB. Hejen tar det. Och bollen ändrar på 36. Bollen är Ramine. Abjörn rönnar på för honom. Här var Finchan. Sänt han fram efter högra med in. Men bollen för avlängt från Tara spelare högra med in som är dan i Söjlo och för ut. Och tar vi till inkast till på 36. Jonas Tornes täcker inkastet. Fram och AP halvarna. Bollen blir tigen i Ramine. På 36 vinnan. Lukas Islevic sätter fer av bollen. Räcker in efter lägger han ett gör i om. Och så är det Benjamin som har bollen. Räcker framåt och Brosteinon vinner. Lätt framför ut till Hökna. Esteröj ut i högra vanchen. Hökna sänder han in 4. Högt in 4. 60 var Röjna för upp skalla. Men det var ju så överlig an. Och andra rönten att lägga bollen in 4. Efter hon är helt inte någon nej. Och bollen är och man för mål. Och det var ett nytt målspark till ABM. Ja, till Jonas Tornes som ligger vänstra back han nu annars spalt där flesta distna högra backet i hög nu över när borste vi skia men nu är det så vi från början och så finns det lite nog så högra back till Jonas och så det är väl trubbelt vi inlägg om Urins. Så det jag kan själv också köra på 60 över Rainer Brott Jacknon. Han är ju spalt när kvar Archon vi AP men är ju 60 nu. Han slapp så inte Jacknon nu är det AP som är bollen bara Olsen startar kan mitt och AP halvarna lägger han ut i vänster söje. Och så gärna sänder där bollen iver på 60 i halvna. Och här stöd att var spelare samman och det var frispark till på 36. Slächer 5 minuter Farner 0-0 och Archon mellan AP och B36. Så det på 60 då bollen kommer lägg fram med Brosteinon Benjamin som är pura laser och Malmö med Bjarkar en stor Malmö lägger knappt till B36. Och B60 var Röjna att Herje Åater kom in i Brosteinon och AP vid bollen. Det är ner så här sänder så bollen om man har mina. Så är det AP som ränner efter ner bollen och att det är Simon Samuelsson som ligger fram vid här men han när inte han tar ner bollen högt i Östra i Hebran så är det Roalder men han stått sändning och bara lägger sig ner vinner bollen färran ut i högra söjen Simon Samuelsson och han ska sända en 4 men här är Andreas Öjnon och bollen stackar till och där var hotna spark till AP men han väldigt stora mål med till B36. Där skulle skora och en fantastisk älvning från Roald Jakobsen här han finner Benjamin som är öliga gård så ränner väl till med bolt vissar men är pura bläck och han ska skor. Så han går Björking till hejn men han ska inte ha en livan chans att Björken sådana stöv. Här kommer hotna spark väl en 4 och så brukslar domaren. Och det blir frispark till AP till P36 inne i Maltainon ett lag i för i Brosteinon. Ja, kämpe att det är 100% chans alltså. Kanske tämligen tema för längt ska man köra upp bättre och för länge tog ju hooks om kanske ska göra men alltså väl ta bort ju så ligger han framis väl och ska själv fick skora men alltså Elringen Hall är helt otroligt god. Ja, och
så ska det här frisparket ja B6 takas men Malmö nu har på i att B6 var här knutsar lyssnar. Rovalder, nu är han lever. Så kommer bollen i spel Ivra AP halvorna. Och tar då ströjas med bollen Abjarne för att stäva någon räcka fram efter vänster mejen Dan och Sail och lägger han ut i bordet och Simon ner av vänstra vänster Björn av Narskas Brostein och släpper in Brostein för att backlinjen men så lägger de 64 så är det för lägger han väl en fyra Abjarne skall mot mannen och här häver Tore Thomsen bollen. Ja, och så är det en Markatli stöva här han tvåte bollen i spel och räcker i batch och en Abjarne och bollen måste starta att i mål men han får så besynna mål någon så det blir målspark. Ja, det manglar bara. Men annars är det utmärska ska man säga rancha upp här och det är rymligt att vi själva Torres trubblar av Bjärkas när men gott inlägg från Simon och Patrick verkar kanske inte ordla kraft och ta tro på Jon att få mer kraft att stöma vär som och vär akkurat där men så tar du nästa här Patrick lägger framför igen så då lyckas vi att ska man säga lägga bort någon och i mål faktiskt så. Så är det en B6 lång sändning fram efter till Jack van Schell Nosse och så sätter han bollen i nätet. 1-0 till B6 nu 6 minuter är det farner. Ja men här efter vi såg ju möjligheten ju an att det är ganska mitten ska man köra vänstra back och vänstra mittfältare att det är öliga på plats och att det har så öliga går rennen för Jack van Alders ligger så perfekt som överhuvud kan flöt och han ska bära också kan placera bollen och så ger han det här som de flesta borde göra med mittenbein i Malmö och att regel inte han Malmö glövar så att öliga går sändningar transfer jag fick bara körda veckor där som lejarna fram efter men perfekt allring och timingen av rennen till Jack van är så fin supergo. Jag gott på ganska bra allt men jag minns inte riktigt hur kom jag så sent inte när men ja jag vet inte vad det är. Nej. 8 minuter farner och på 6 det finns en goda början och nu hade där en lucka gå en chans och Jan så tar det börjar väl och långt och 8. Så det är särskilt labila att näkra spelare mankla här gånger ju väl. Och på 6 var det bitch upp av Notjon till Sislevic som för fotlar för botten och kommer ner upp i halvorna här en spelare till vänster en till höger. Han och signar att släppa sig över botten och så missar han. Robert Danielsen kommer från Vicha upp räcker botten från Amina Stagara är ute i vänster så ju har en man här vänster med men han drar ganska ice och lunche. Så ju måste klara det ute. Men där har fram vid botten Santri till Simon. Så backar där efter då Ekna halva vid botten och bitcha upp från grunden. Mavren spelar bollen till Dimitri Jankovic. Barder Olsen. Jankovic åter. Och så där Rowe. Kommer fram Amina. Räcker vi botten fram vid en motläggare. Samma spel vi en att han är främre ett annat söjl i halvtid han för en kott och tar vi fryspark till Ape. Näkra metrar ur Brostein och näka mitt av 36 halvan. Ja, det kan skjuta sig från bara hevra tungskott men Jankovic för från vis och allra helst ett inlägg men alltså quiz pröva alltså det är inte så lätt ut ja. Nej, här kan ja dansar men det ligger väl mest till bara att få skåta att ja så länge så skjuter du kan räcka Stefan kan nu välja någon ett lag vad är Malmö gör retur och så är det fyllt upp alltså det är och som är inte långt avstånd inte längre så att han går på Dallas och skjuta isen ja. Ja, Barder Olsen ständer klar att skjuta. Så för han till bollen och han skjuter i varje gång bollen stackar läser för han att lägga han så ut till Simon Samuelsson av Västra Vänchen. Så för han in Brostein väl en fyra Malmö loftar. Så är bollen spel i åter. Abjarne Reina vinner åter men är ju hatt ekonoman och så ser domaren nytt fryspark till Appen nu bort utanför Brostein höger med. Ja, men tar det ganska fryspark men som är så stövne här så missar tar bollen och Rowe för in och en ska man säga en lowliga ska man säga duell här. Han tar så som att tar bollen ska shot fylls ska halta men ser ut att missa och så kommer Rowe in vid ja, vi syns 500 kilo här och så får man helt. Och Ape klart för frysparken. Men här ligger en det är Torre som ja. Det sa jag ju läxslut men man kan väl för det alltså.
Men domar valde inte den frispark och så inte härifrån så var det rätt. Det ser simpelthen ut som att Holberg missar bollen i 4C och så kommer Rowe in där och rör av vinna bollen men räcker så man och helt oiskast. Men det räcker som att Abern har lagt ett avstrus nu så sista löt ner. Det har haft ett frispark här mitt för nu där frispark i öliga går stöv i isen här. Detta var så inte skott, detta var så ett inlägg. Och här är Sean Rowe här i Jankovic som är det rymda största i luftspel. Patrick försåg det isen, ja. Ja, Malmö ligger framvis så det är 2 om att kan Malmö. Ja, man ska hoppas att jag tar som på fötter attra men annars är trygg väskan och till den går med och så det in hvis det är så allvarligt att det inte förspalt mer. Men alltså jag minns mer ganska att det var också vid benen att Rowe ganska sparkar på benen men där som kan man där är det som inte långt upp där är mer uppe i höften och like där axla också ner. Så skjuter han inte mål helt. Nej. Men han kommer ganska av. Ja. Det är att vi står en utspelare så var han lyckas som bara flotter ut backlinjen och så fick han där behandlingen skulle vara här men Malmö så finns det lite här han först så finns det långt snö så kanske bara sätta han utanför. Eller kan lägga han ut backlinjen och bjuda pjössa på honom så. Nej, det blir det till. Ja, nu är så en stäcker så tar vi lagt att rätt vad sagt hans. 13 minuter för nu. Och det är sånt där Abern skulle också nu alltså det är så det som Malmö är center Bina Lutz center i Arvidias ner eller inte också nu inte så klarar man annars kunde vara så är det lägga trösta så vill det. Jag tycker så jag fisar på shop 6 center här och till ganska mer för att checka om det kunde vara görligt ja vill man vara klar eller man blir klar Han är klar. Så ska AP ta frispark och det är bänkt vid brösthöjen vill säga när touchmästare för backlinjen höger med. Tipper på att satsa på det närmaste öch här. Ja. Bara Olsen ska skjuta. Och så väl en 4 botten och han var nere var sen drog fram så Abjörn är rena vi skottar man till andra Söjlo men väl om han 4. Ett kvarter färre, knappt ett kvarter färre. På 36 vi 8-1-0 mot AP här ute i Archon. Man kommer ju kända man något och det var Jekvan Kjellnås som skorar. Så är bollen kommer i våra AP-halvorna. Och Robert Danielsen det är bara nevran. Och han sänder han nästan battla på 60 men så räknar ju Sandri Ferrovi och fick kvätra bollen. Han har så bollen nu, spelar slott till Bar Olsen. Han vill all öppen, väldigt bollen. Väntar, släpper runt han. Jag ser här ett sökne och så vill Bruksla för frysparket till Abbe och Eknar i halven. Och TFR, bollen vill centra med Hina som är satt av bollen på 16 får han. Lukas Islevic och han kröcher bollen till Sven Dettersson. Med fälter, fryspark till B36. Och det frysparket är en 8 meter in i Abbe halven. Och Roald Jakobsen klarar att skjuta. Lite botten fram med brösthöjen och det är väl nog Abjörn som får hött Johan här. 16 var han har vunnit bollen upp åter. Här vann Jonas Tornes lägger han in att brösthöjen så AP Sandri för hött under bollen. Han ändrar helt att remine. Och så är det på 60 som bygger upp till Andreas Eriksen sänder bollen framåt och brösthöjen till AP. Rowe Danielsen tar han ner.
Och han spelar stått till Simon Samuelsen så in efter till Santri så stackar bollen från Damon och på 16 får han och färra hinvägen. Benjamin Heinesen så där Jackvan Shell Nolsson sänder bollen in och i Brostein kör Ape och här var omräppe att på 16 var ner kom igen och gå stöve men där fick inte stämma av då. Så renner Ape affär och i mot all upp men tar missa bollen 16 får han här var de inne Jackvan och så aträtter Bjarne Pedersen har han Vinstre mejen till Jonas. Jonas ska sända han så fram till vad kvanta skulle det vara. Där missade nästa gossier. Bjarne har fick fälla bollen. Är det kommer upp på 6:30 vid halvan av innan. Har mistat natter. Nu är det på 6:30. Så sänder de bollen fram Amina och han ändrar att AB halvan. Tar på han Dimitri Jankovic till Roa Danielsen. Så sänder han bollen den galej fram och i högra hatten. Och här får där fälla bollen till Rasmus Dan Sørensen. Det enda vi en inkaste som TJ. Barer Olsen till AP bollen in i Mikrinchnon. AP 36 halvene. Samma spel vid Simon Samuelsen på 16 på fälla bollen. Sislevic för Anamine och han vill lagt runt det trust häver fram vid bollen lägger han stått fra sig till Benjamin. Så det Andreas och så lägger det bollen att till Tori Malmon. På 36 var ner för den av bollen fram till Benjamin högst med in men Sandri Ferro alltid kommer i mitten och kör bollen ut till inkast till B36. Högne Esterøy och Lukas Sislevic. Så det Roalder, så det Benjamin, så det Barer Olsen Job Ferran. Spelar han in till Rasmus Dan Sørensen. Lägger han högre med igen. Och så har det där Sia frispark till AP Amine. Alex Trulay är domare. Bollen i Amine till AP som över han. Bjarne har bollen. Han vill spela rätter till Roa Danielsen Amine. Spelar han ett gör framåt men på 16 får han. Spelar vi någon här räknar i halven till Rovalder. Rovalder stått att till Högna. Och Högna till Andreas. Och så gärna började till Bjarne Pedersen. Som är satt på 16 bollen och Bjarne för att stäva någon Patrik Johansen inom och så Simon Samuelsson om över läser och så är han vart över längst över. Längst ja, men här är det ganska alltså ett av vapenjobb det är att fänga bollen framan av bollen så kört fram vid av sätter haft ölla trubbla spela från världen och framåt och skapa några i minne rum kan nog. Ja, så är det på 16 så att det flatchar loftet och kan man inte vara mal till 16. Ja, det rullar trubbla upp jag spalt från världen och framåt och komma till ölla gå över. Så att bästa med sin jobb är alldeles här att jag ska få flott lia lutsen fram och så ränner det sig trusta och vinna bollen och så en sändning och så är det en chans ganska. Där har trubbel vi att flytta bollen väl så in i mitten här till det gosse. 20 minuter kvar när det är Archon på 36 vi och 8-0 mot AP och mål sked Jackvan Shellnotsi och i 20 minuter. Och till AP som har bollen Agnar Halven Dimitri Jankovic stått till Bar Olsen. Och Barer till Roa Danielsen, Lichibaran. Han är stått där med inne, spelar stått framåt till Simon. Simon att affär inne till bollen missran. Ila där vill Stein en annan Lifela i Jonon Patrik Johansen så för han centrar väl ut av högra bank. Och så missar där bollen och på 6:30 var ner får han Jonas Tornes. Och så kommer där fram efter vi fått lära fel på 6:30 var ner Hannes Agnarsson. Han har ju gått kökna brott långt i första minuten så han har visst att han kan räcka på bollen. Och han räcker också längst fram, stegar så han spelar så botten stått att till Jonas. Jonas letar botten från sig, Bjarne Pedersen. Och så är det Andreas Eriksen, Amina till Rovald Jakobsen. Så väntar han sig då, sänder botten gör till Jackvan Shell och han får ett skomp från Roa Danielsen och där blir det frispark till B36. Ja, 600 ganska vara inte tryckar jag bollen om när Abraham vill här till och så att det är ju män för att spela ska man boll
Ikke nå? Ja, en fin sändning in i mitten här, men det kommer nog akkurat inte. Till Robert Danielsen och Abi har lyssnat här, men Lukas Islevic var färdig och rann rätt, men hin var undan någon och fick förrun ju att skåra. Men vi då ser han näkert döm om att gå stickningar jobb. Ja, öle går det och har haft två risa möjligheter här så att de skåra på den ena. Men där var även till och ha likaren till som kunde lägga allringarna och isen där som kunde renna här som allringarna nu för vara lagt där. Så det Appe, så det Patrik Johansson, han släpper den omvägarna, han och han fettler och domaren dömer inte brottspark. Jag helt att ganska för att vara brottspark här, men ja, men vad ska de hålla det som är alltså öle går träcka Patrik släpper den om och kommer en rymna går stöv. Jag syns inte till höger syns spokst, men och den skjuter så håller han räkar av standbein och vet inte det är bjärn några värdeläkaren här alltså det är inte bein till hon och bjärn så får efter hon och fält ja men han vi skott och räkar han så i chuckarna så domaren så det väl det var inte så några protester heller. Nej. Jag synter men inte så dåligt blev det. Så Aberrön att nu då flatt in för det och botten för fram i åttan och han ändar i näten on och till Dimitri Jankovic som jaunar för det. Appen och 24 minuter är det faktiskt. Det var ondalt att botten kunde färra och jucka. Flatt. Han flatt i jucka för högre och pura att och Jankovic pura läs in i mittfältet så att ja, och Jankovic alltså mer av att alltså och tänks det sig där. Men på den går man där så fältsligt. Ja, det var kanske inte bästa värjespel här på 60 att så mycket spelare låt botten för fram vi. Ja, att det finns det själva ska man det finns syfte för bridge inlägg där i Roger men det kom så men så startade att så är det 6 spelare öliga passiv där så är det ju bollen. Och är vant till att så är det bollen som har in att du kanske skumpar runt den för kassan. Men ja. 60 halvt annars har haft Rune gott kontroll av det men Stövan hon bor ganska från någon helt ör. Ja, 23 minuter för när det förra halvlek alltså förra halvlek håller igen och nu är det alltså Janläger 1-1 på 36 vi har 8 så jag är kända minuter men nu Janne är så Abi och jag hade inte Abi har haft några verkliga målmöjligheter. Nej, jag har några farliga stöver. Alltså vi har haft jag hade den 3 stora målmöjligheter och 6 hade lyckats som 2 åren och här där skorrar ju på den ena. Öla stora möjligheter och här så var det så fyllde det blev öla stora. Kunde inte kicksa ständigt kvart halva meter från striken och ska bara sätta in sig av in. Och till över men annars har Abi haft ankra gås över och det var på 16 ganska ice till 14 mål men alltså det tror jag stora chanser och 2 av dem ner så sätter in. Ja, och TP6 som bygger upp på Eknar i halva och där spelar bollen ut i vänstra sida. Hannes Agnarsson räcker fram efter lägger bollen in efter Roald Jakobsen. Det gör höger med. Och så kommer Högni Estra fram vi och så lägger han bollen in efter här med rättliga väl för det och Elches ner Hannes alltid och så är det Roald för fasta bollen lägger han höger med in till Benjamin och han spelar bollen inte gör in till Jakob Schell. Vad gör det? Och till småspel så på 60 in i Brostein där ligger väl för det så utfrån att till Roald lägger han in för det. Abjärn till Roald Danielsen fått någon dran ut till Brostein och så kappren där efter bollen här därför om man amina vid till Roald på 60 som har han stått till Andreas Eriksen. Ja, men han får inte på 60 allt här men ja, och framvis ser det går spel på 60 där blodderar sig Jökno Lukas Islevic för bollen visar in i Brostein så räcker han att backlinna och snider en out detta själver för att domaren brottspark till B36. Och det så ut att vara han väldigt spelaren kommer ner och han tar och benen ja sista vecka och det är väl inte några giva så men stövnar som var väl från omtan. Öjla gott all upp här. Ja, öjla gott all upp och Elvins till Hannes la bära cirka 20 cm för Atalia. Men det som undrar mig mest att det kan bli så öppen mitt för mål. Alltså Abbergen det samstämmer inte ordentligt vi det där ger det. Det är förfärligt öppet till la Elvins kan man säga 20 cm långt framme så var Hannes pur etan läsra men inte då I not att han så har där en gilta möjliga läggas från match. Det var Roald Jakobsen som ska tacka Brospark mot Heine Stenberg. Vi tar sådana malen så skjuter han och bollen sitter. B36 8 2-1. Ja, men straff är faktiskt helt okej. Det är inte så åttaliga, men det är så mycket högt. Det är en fjärde ska man säga rätta vägen och men bollen är ovanför så att här inte körs några vi skott. Ja. Det var stått att AP var i häsar i stöven i att här hade finns på 6-8 men hinner vi så gå till igen. Ja, men det är Rosa Sislevic att öliga gå dribblingar gera för ut vänster och så två
tänkte punkt i lock junior och illa trubbel det har vi att göra och först för på den ena så ligger en allt sin den upp här och lyckas ratta på ut och sist vi det som minimum så här var väl lite i vad du med att det var rätt. Ett brottsmark shot från ska man säga 50 meter nu. Ja, spelar ju på TJ. Björner har bollen. Rowe Danielsen. Dimitri Jankovic. Och så där Rasmus alltid. Så missar bollen. Björner får han Jakob Kjell lever han vänster med in. Jonglerar sin vinner lite från på loft över till ja, så var det Hannes Agnarsson som blev stack över och reglementerat och det var frispark till B36. Han är 20 meter in i AB halvan. Vänster med igen. Rovalder, det gör framåt med bakt och i fötterna och Rasmus i allt igen. Så det bara Rolsen. Och han attlar nog att spela bollen till Danny Söyle men han rakte han inte. Stein var där Rovalder jobb 60 som fick han. Han har lagt bollen åter till Tor i Malmö. Och Kajer Torder. Han sänder så bollen i spel över AB halvan. Robert Danielsen och Jakob Kjell Nolse bär upp. Bara Olsen utan knappaste för att bollen. Simon Samuelsen vänster med in vid fälter och inkast alltid till AB. Och det är Sandri Fedren som tar inkastet till AP. Här kommer så Andreas Eriksen framom Patrik till AP. Skalla bollen av mina. Abjörn har natter. Dimitri Jankovic. Sören Samuelsen. Framåt till Rasmus Dan Sörensen. Väntar, missar bollen. Så är det på 6:30. Hannes Agnarsson och Amina till Jakob Kjell. Så stått till Just Dam och fram av västra vank. Här är Jonas Tornes som kommer fram vid. För att hätta bollen för att hätta man i hotten. Lägger han så skrått atter. Hannes atter. Och så sänder han bollen in i bröstet igen. Och här får han omvisat högt atter och maler till AP. Och så där blir ja, han har bedömt akkurat här. Annars är det vid hotten men det blev så. Extra, men vi såg inte att det Agnarsson är framme i Nekva som händer. Han är inte smägen av sig i röver. Och där visst säger han Nekva affär. Ja, seriöst en god spelare ja, på 60 det ja. Ofta är trubbel att unga spelarna kommer in till detta blåa så ska man inte imponera av stövn men han är kommit öle väl från. Ja, han säger så säger han osmägen ut till gott. Abjörn har bollen, Sandri lägger han åter till Henrik Stenberg. Center han så i spel utan mina. Och Patrik kör uppe men han får inte stämma att bollen tar Andreas Eriksen Stein till Lukas. Lukas gör något ögonblick Simon Samuelsen tar frispark till B36. Ja, jag tror jag vill Lukas är hur fantastiska gåren är att täcka bollen. Vi har alltid kroppen i mitten ska man säga. Mitten bollen och motståndare mannen chansar. Då öle väl det. Och då resten glöje out. Nu är det också det. Ja. Simon Samuelsen har nog sagt också som domaren inte har och han får gott kort för det. Förvarande landslagsspelaren Simon Samuelsen som är kvar spalt ju i Happe och i isländska fotboll. Han har haft nekva skier och är i spelar nu i AB. Han kom nära Björn nu. Ja. Frispark till på 36. Lukas sänder bollen diagonalt fram i Brostein så AP skallar ut att så där Roald för att sätta bollen in i Brostein men här är Henrik Stenberg och Ferran. Tvåde bollen från sig till Simon men här kommer nästan i högt ner Eströj. Och han renner i mitten för att sätta bollen samma spel vid Benjamin och Benjamin ja så blev Simon Samuelsen litchante. Och han tyckte att det var finche ilt. Så vet man skatter och han färrar stöt där och i Hacknen kommer och tar bollen från. Tar bollen men räkar han så av en och tar väl sånde. Man får helt shot med frispark, ja. Så att det skulle längst när det var som så vi måste ut då så att vill ölen jag nämnde ju han vill ölen jag plava av det. Jag skia och kanske ska hon ut till samma is nu. Ja. Halva timme färden. Vi får hålla igen här och Archon och här är 2-1 till B36 mot AB. Det är ju fullt omfärd i kväll och i F-delten. Flera dister börjar klockan 6, är eller näkre klockan 6 och näkre klockan 6:30.
Så tar gäng inte parallellt alla. Och alltid till läsa så läsa att och som är topplinje det 5 år så alltid är faktiskt utåt. Ja. Nu halva timme i färden så kunde vi kanske färre att gjort en runt för till hinna dessnära vita kvosse tillständer här just väl. Jodabe. Här är som bollen i luften på 60 där på han. Det är Rovalder. Nu är det Gesterdam. Bollen ändrar till högra Eströj, högra med. Och så är det Abjörn som att få fätra bollen och så blev Patrik fick han stöt, men han har fått natter. Bara Rolsen sänder bollen framåt där. Rasmus Sörensen och Mara Leiser. Här kommer Andreas och avräcker varandra och färdar stäv bollen. Fruspark, nej, inkast var den till Abbe. Bollen ner högerhatten, nu är det nytt inkast. Rasmus Sörensen. Inkast, 20 meter från hotnaflatchen. Rasmus Sörensen för de 60 värn, tvåte väl in för Abbe. Bollen vill skalla över på loft. Han är uttur att brosta in och så är fryspark alltid till B36. En spelare blev liggande. Jonas Tornes. Där det är bollen väck för så en spelare alltså. Och så men han är kommit in att rota med den låter han ser ut lavar. Så frisk som man kan bli. Ja, och här Arjon är alltså 2-1 till B36. Nu går 33 minuter är och farner. Och som vi skilt väl ännu nu så är stövande ut han med att Witchinger är 8-1-0 och Tofton mot det 8-3. Och kommer det fingrar vid Johannes. 0-0 skala. 0-0 skala med B36. Nej, mellan skala och KI. Ja. Och så var det två display på hålltjejen. Ja. Det är akkurat börja här. Ja. Daniel Paul Lerger skorar för Witching men han är inte väl en nej akkurat. Han var helt inte vi nu mot Happy och han har skatt jag pratar med honom för 4 år ta var ett land. När det så men nej så med samma sen så var skatter ju han kommer in efter han ränar blott juckna här i Mr. Main då Lucas inte på 60 när han har finns fästra bollen. Abjörn ränar att lägga dem om min på i vägen och ända vi att få ett inkast också framåt Mr. Main. Här under västra under skulden här. Och Höckni Esterøy kastar inkast för B36. Så stack upp bollen framåt till Jakob Kjell, men han är ju kan spela bollen till Abjörn får han. Jankovic och han lägger den åter till Malmanen, spelar från sig till Bar Olsen. Bar till Dimitri Jankovic. Målskytten till Abbe. Søren Samuelsen. Och han spelar bollen till Patrik, han får skump och får frispark mitt av B36 vid halvan. Patrik Johannesson är ju kommit ur TP. Första året John här i Abbe. Abbe har frispark med Skys av B36 vid halvan. Barder Olsen ska skjuta. Och det kommer väl in för det. Och Robert Danielsen var kom fram vi han fick Lucas bara knä i ontran och det blev inte relevant av matchen. Väljer spelaren som 60 då fyllde vi men så är men de har fått till händers komma corner vi i löpning och så ja. Ja, men här är inlägg Lia Ludvig Hacker så han kunde sätta pannan och så är sannolikt ju större för att han är rakt innanför Malmö och så ramar det där och är det en katta få äldre på så att
Det var ja, No, två guldkort. Anna till Tor Thomsen i målen, jobb 60 och Hitler Robert Danielsen. Tar Tarbarsson bröst samman. Eller Monte bröst samman. Ja, men jag hade ett land det lär shot om det ser väl ekvis det är inte grund att göra något som helst. Nu vet jag att Robert gör det då jag kom in där men Tor för sig till land och så stannar där här och skumpar lösning. Det är bara kort på vägen så det är det ja. Och det heter ser dumma kosten som man släpper för skall här. Och som på ett land då kommer kost. Ja, så är klart att börja åter. Här är gott väder kväll. Solen ser här. Och Archon och vi switchar ut över havnen nästan här och så är det på 6:30 som rönnar för alla bilen. Vi har gått ut Sunjer. Vi switchar faktiskt bättre än Gondadal, ja. Ja, och inte helt där. Switchar helt över Österödna och Nassödna och men inte då, jag hade alltid det snöver helt antligt så vid där vi skulle såkt det så illa någon örna så att nej. Det jag kan nu är upp det där istället. Det vill jag linka helt då. Och Lukas Islevic och Balten spelar stort till Hackna Eströj. Att Lukas mått spel jobb 60 Benjamin nu där spelar en sån liten område här. Men nu har det resten spelat sig över Balten och nu är det Abjörn som kan spela smått och ränna för att och för det touchande för hade som samma sig fram med Roman där. Han ränner affär här men tar är rätt från någon och han finns ju några frisparker eller så. Ja, är komma kort och ja, ett till Just Done för Fettland Summen. Ja. Summen var rent i FC Sora i fjärreisen. Kom hem till Vox och spela. Ja, han hej trubbelager han där skriarna det så vi kom ankade upp i Ordland upp i omträningar attra. Nej. Valde så för så vid man lyckas kunde. Det kan vara gott. Ja, så är det Apern Monte kommer ju i Jacknon har varit Danne Silas som rent jag brott Jacknon men fick inte bollen visar in i Brostein. Här är inkast till B36. Högre med igen, närmina. Högni Esteröj klarar att kasta in tredje bollen till Lukas Islevic. Tar bollen ner här mina. Han blir kringsätter av motlagaren. Högni Esteröj för Fatron. Vi håller att Tromsø till Lukas. Han vill fälter frust. Nej, inte fruspark så för Api all upp. Och så är man åter vänster med lägger bollen in till Patrick. Och han förväntar sig bollen om att detta spelar helt fram. Bara Olsen han går sen diagonalt till Simon. Simon björ av att dra vänstra vänster. Så lyfter han bollen in 4 och här är Jonas alltid högt under bollen ut ur att Brosteinen. Patrick tar ner, Färnch visser och Jester langa bollen helt över hinna halvorna. Här är Malmön och Abbe kommer ut ur Malmön och så sänder han bollen framåter och på 6:30 halvorna och tar få så bollen och Mina så är det Abbe. Först var det ut i höger så igen men tar i Roma missar bollen får han kanske åter. Så prickar bollen fram till Danne Söjli, han är väl fyra och slanka till och bollen för bort fram vi. Och en Abjär som är sändande in i nätet och bollen Montefärd som läge. Ja, man har chanser. Ja, väl han själv det Dan är att det ölla spukstjon och att skåra men det var inte möjligt lite när synder längre upp och då var det så konsekvent efter handlar så så han ganska det tar för också kött ner här men det var en god run från Danne Söjli här. Så när det spuskar där kommer in där att vinkeln var ölla spuskar där. Och så ändrar bollen in i åter och i 36 Brosteinen och här hur Malmö finns han. Ja, vi har spelat i 4 minuter nu, 5 minuter efter och 4 halvlek och här är alltså 36 och 8 2-1 mot Japan. Bollen ner Amina, Abjörn är havan, lägger han åter till Dimitri Jankovic, han letar för långt åter till Malmannen. Och han sänder han så i spel, bollen kommer till Simon Samuelsen, Hötti Ontran, Patrik Johansen, åter till Simon. Och så för bollen av Aron Clemensen. Så Abbe, men här Bruksla för frispark till Abbe. Några meter in i upp 36 vid halvan Mr. Main. Sandri Ferro. Tar det stått till Bar Olsen. Och så center Sandri bollen högt in 4. Här var Ronchen som slapp fram efter det att jag ska alla här men där har man bollen än Abjärner Aron Clemensen Barer Olsen att Aron in 4 väl in 4 och Malmö färden inte kvar för så skottar han på utan Brostein här
Simon Samuelsen, Ferran Kirellia, 60 runner får han. Så där Roalder. Så väntar han, räcker vi bollen och vänster mejen för Amina vinner nu. Center han så framåt till Hannes Agnarsson och till en raid från honom. Fotlare för inne Brostein attra backlinjen av Hotnarspark. Och så jamma dronker ner vid andra för är inte ju vad så. Och i den kafé och han tar det och han tar turarna. Vi tror riska som tänder ena för innebär och för vunnit Hotnarspark typ 6. Typ 6 har varit ganska igen ska man säga. Och den ska man säga lite press så sista lötna mot upp är lagt trusta men nu får det lugga som kvittarna löt och gänga väl ut för att det skulle ha läsnat har ju domar flöjda till halvlek. Ja, han ser ut som en funker champ 60 det snart för den. Ja. Go on boltraxter näkva för och så kommer det fint att sparka bollen ner i Charlene. Rota över upp här och i Maltaien och Chape men det blev han så till sist. Inkast på 6:30 när vi har någon flatcha. Roald Jakobsen och Rönner får sett bollen i 4 så att Romse till Jonas. Vi missar fått in i Brostein. Abjörn får bollen tur att Brostein. 60 runner har nästan allt följt ju upp i halvan. Vi har bollen. Lukas Slevchevran vänster med centrum från Brostein så upp men nu är Malmö kommer ut och hur finns bollen gippar han i spel Iver på 60 vid halva. Här är Andreas Eriksen kör på 60. Vi hörde någon till Benjamin till Jakvan Kjell Nolsen. Och så åter ut i höger sjöen och här kommer så Sandri Ferre glöjande och en tackling och kör bollen ut och det blir till inkast till B36. Och så där på 6:30. Nu vänster med igen Jonas Tornes. In 4. Väl in 4. Och så oj. Benjamin kommer gärna glöjande skottrön där vi stanchen att ha ölen när vi han skorar. Ja, och ska han skora till Luka vi. Så finns men här är det en som så högra banter vänster back så för check Lucas ut i banan att för lagt den fina sändning in där Benjamin kommer neckvar för och räcker så då är det för 6 du så i mål men hade man väl kommit en stor chans där han är helt in i mål. Så där Appe som Rainer och Simon Samuelsen ska lägga ner 4 men det kommer Onek skruva och ett Onek 4 och Onek hatt och han tar ner bollen in 4 och tog händer han inte utan ett målspark till B36. Här är halva andra minuter efter av vanliga läget och i förra halvlek. Stövan är 2-1 till B36 mot AB. Och så är Benjamin färdig till strax högre med in så B36 men han har en shotman som heter Sandri Visser och han ränner bollen upp för Petronon så där Robert Danielsen kommer väl fram efter bollen Snyder hämtar vi hantar en kort sammanspel vid Patrick snarare så han och så får han till strax vänster med igen. Och han bjöd kanske av här. Narskas Brostein attra backlinjen ska sända in 4 men här läcker Högner strös sig väl ner för färsra bollen. Innan till Roald spelar han till Benjamin. Han får vågärna till Lukas. Lukas är det här högre med igen. Och så har bollen blivit ute och till inkast på 36. Inkast till på 36. Högner till Lukas till Benjamin. Så är det Barer som är i mitten. Och så är det Søren Samuelsen till Appe. Ska spela han till Rasmus. Men bollen ändrar framme till Jakon Kjell. Han ska ta ner i brinken. Färre Kirellia Tamarald honom. Men på 60 det är framme i spalten. Hannes Agnarsson. Bjarne Pedersen. Och så är det Jonas. Så där om man missar bollen här är det Bjarne Pedersen. Jag alltid hittar gestures med Michel TV och så lägger där bollen åter till Malmannen köper 60. Tog in affären, kostar det 5 minuter, ständer 5 minuter. Ja. Det var ju en stäcker en löte. Ja, Simon var det så långt 25 minuter. Nej, var det men så var det att det här vi Tor Thomsen och Danielsson här att ta för sig att vi tog i isen, ja. Ja. Chester sparkar bollen åt Tromsø med Rowe. Jag hade solen ständer som det var nu så nära mål det att här så tjus alltid så väl. 60 väl snabbt från Jakvan Kjell till Lukas Islevic. Fotlar för som färnar av bollen. Lägger han för oss här framåt till Hannes Agnarsson. Men han släpper inte om Søren Samuelsen.
Och så är det Aron Clemensen, Barer Olsen, Robert Danielsen och så är det Danny Söyle. Räcker fram till vänster med igen. På 60 var ni på han. Hökne Eströj snilltesliga utan om man och så inom man åter. Men så kommer Barer Olsen och förfättra bollen. Och så ligger en spelare i vattnet. Ja, syns visst. Alla knallhör tacklingar ivrig och ungefär väldigt knäil också då. Ivetøy vid långt där läget här Udivika och Archon. 2-1 stövan till på 36. 5 minuter var lagt att rätt. Ja, den där på 6 inte bruk för nu så är det väl att få en skia träd och kanske en av dem. Avgör det ligger läkare nästan så. Så dranker som hade tagit mitt mun nu här nya för jag ner. Ja. Hej Rena hjälper på han Lukas Sislovic. Jag hade jag få han fötter nu. Stian och Tom men ser ut som han klarar gänka. Så det var nog vitt att han är mätt att spela. Han är ju en av dem som gör det till Stottelt som kör fotboll. Ja, och jag tror inte mycket brickor och ska man köra på 6 spel och så. Ja. Men det är legend till Sojes här för först och förra kan de alla vara. Och inte grundlat bläckan in att det nu är så 5 minuter efter för alla jump. AP i alla fem. Och Röna sända bollen in i Brostein jobb 60 men tar få han ut åter ur Brosteinon och ut av Vattlenon inkast till AP. Det är inkast det här där framalia. Högre med in och till Søren Samuelsen innetter. Danny Söyle och så nytt inkast långt framre nu. Helt uppe vid Adnan Fledge. Hade det Rasmus Dan Sørensen som ska kasta in nu. Och bollen kommer in i Brostein. 60 när han får han ut åter. Så får bollen upp i loft och vinner tackling och stöcker ut. Och vi syner här. Abjörner får han. Nej, på 60 var han skulle se han. En lång sändning framåt till Jack Marshall. Här är Abelish i barnemiddelen, Robert Danielsen, kör bollen ut. På 60 det har inkast. Och inkastet blir sendt fram i hotne. Simon Samuelsen är här. Aron Clemensen för skott och han bollen för ut och till inkast till på 6:30 vid en annan affär. Ett lärt att lappe till lappe. Aron. Så det bara Rolsen. Högre med igen. Bollen äntrar till Rasmus Dan Sørensen och han släpper inte fram vid Jonas. Han vill Hilton ett la. Han får frispark. Så är det ju framme inte att komma. Så men han sitter upp junt här nu så kanske att det är ett tecken om att jag gänga den vägen men tar vi då igen. I matchen kommer in för den sätter någon matchen kommer in. Frispark till Abbe. Fram i högra hotna. Barer Olsen. Sänder väl in för det och bollen stöcker laser här på 60 där från ut ur Brosteinon. Sänder han mina. Nu drar in på 60 bara hålla fast till hålllägare. Abjörn har bollen. Har mesta fast på 60 i halvan. Aron Clemensen ska sända bollen fram mot Brosteinon. Och bollen ändrar till Jack Marshall. Stått till Gestam och så går sändning till Rovald. Och Rovald är lite så bollen fram med Brostein med Ewach att han också är här. Här var runchen 60 då är vi och Malmö runchen AP-färran. Centrala spel. Patrik till Simon fortsätter bollen i vars mål. Här är Ringstader. Ja, nämligen han Linne var vara av jag kunde flyga upp men ja, så håller jag. Så är hållläker här Archon och här är 2-1 på 60 via Kvanskjell Nolsen. Lejen på 60 vid 8 kända minuter. Dimitri Jankovic jauna i för Apio i 2 minuter men Tan Dorten var stått och i långt och i 5 minuter så var på 60 vid 8.
Och det var ett brottspark som dömt var mot Lukas Sislevic. Och Rovalder Jakobsen sätter bollen in till 2-1. Och vi såg ju nu att Lukas Sislevic han är då vi innatter av vattnet nu, men det kunde väl lycka till han kanske för att räna att det sätter någon läge, men det vidare vi så inte. Några större som. Vad skulle du säga helt stått om det? Ja, precis. Det är alltid att han uppe på den Leisland. Det är alltid det är inte så öla som månader inte alltid helt rysch, men jag hade det var okej upp 6 för 1-0. Och så Abraham har rent och lagt trusta, men sammanhängande spelar ganska inte så öla gott, men så måste det vara helt okej att Abraham och himla på 6 har haft ganska det största målmöjligheterna så det måljobbet är ju en stor möjlighet, men Benjamin i 2 mål förrund kunde kanske ha haft just det bättre så att säkerheten triggar Leicester. Men så vill det sett utlädd att det var han själv gester som var flott lyckas med långt fram och toucha rollerna, men kanske lyckas smart av roa att han kanske. Det var det så jag kunde hillas. B36 nej AP har inkast. Och halva på 36 halvan högre med igen. Rasmus Sörensen räcker vi bollen fram och i ja, helt att backlinjen centralen i 4 och Tore Thomsen lägger sig ner och färran. Så utspel från B36 målmannen, lång sending över AP halvorna, Roa Danielsen, det skipar inte AP färran. Och så renner AP ner för färran, Santri färran, sänder bollen av Mina. Här är det män i hatten tycker om att bollen och Patrik Johansen för frispark. Han kör mot Storman Fraser som ständer och ner så vill bollen sänder helt över högra vång till Rasmus Sörensen, men han färger kör eller tämmer alla bollen och det ända vi målsparket till B36. Få in sändning, men tämligen hon var inte lika god som sent på sändning själv. Så kommer bollen i bra AP halvorna och kvar för han här. Bader Olsen har han nu och han spelar stått till Lichebaran. Skott om att snuta mamman här räcker och en motläggare och så för bollen han ett uppsving och han kavar åter, men Malmö fick han i fönningen. Roa Danielsen till Dimitri Jankovic. Så gärna det Dan och Söyle. Aron Clemensen. Dan och Söyle, 2 spelare av Sandötne. Och så blir bollen det är alltid inte likvidan. Nej, det blir en affär och en Karnelsen han nog kan lösa äldre än Tarbayer, men han sitter så vanchna Eisen och Bruna blir en affär. Det var Neckvar blir en affär spelande runt omkring och den första ganska sälj här i hand, ja. Ja, AP är ju blivit sort fälla som har varit här uppe alla spelare som är fan i det här stället så är det gröna spelare kommer till Archer till spelare som är här i hamnen och jag hade betalt att det var nog bara ganska 2 upprona avgörare av vattnet akkurat nu. Ja. Men så är det här. Nu är det på 6:30 och Rovalder Jakobsen så Jim Bader Olsen vinner bollen. Och bollen ändrar till Roa Danielsen, en av dem Arjamanon till Ape och här var in Malmören Hein Stenberg. Så för bollen högt upp på loft och kommer 9 av på 6:30 vid halvan tar får han fram Amina till Rovalder Jakobsen så är det Gesterdam. Stått atträtter till Jonas Tornes. Andreas Eriksen. Och så en skrivsändning från honom. Hon äntrar till Simon Samuelsen som räcker fram till bollen och så stått till Dan och Söyle. Han har kommit skottstöve, räcker sig inte fra och lägger bollen fra sig ut ut på den till Santri Ferre och så är det Barer Olsen hade jag visst med in eller var det Simon? Ja, så här som Barer Olsen så är det. Och han ja, är också vi färra kött att vita hur tillståndet är stanna med och vet om AP färna kommer så urus ner alla upp någon här och där spatsar bollen fram i Brostain Shop. 6:30 men här ända igen så på 6:30 man. Är det farner ut vid 6 minuter och i sättna halvleken står en som över att på 6:30 är det 8-2-1 mot AP här och Arjon och så färra det rent igen och utvarp görs väl. Vi frattar att till Janläker och Tofton AB har vi Jana till 1-1 mot Wojciech. Och bollen är Köper 6:30 som Reiner får alla på län. Där har bollen högre med spelaren in efter. Jekon Kjell ska pricka bollen till
till Höckna halvtimmen tar det fram i Alpen Norda Råvalter räcker på bollen kommer skottmåla skjuter men tar och överlägga och målspark till AB. Ännu Katolja Johan så ser jag om att under mest just att en spelare som Lucas är färdig åt någon. Nej, det är inte på 6 här en Lashley och där är det kanske inte till vecka efter allt. Jag tror lugga ner på 6 nu att. Ja, så är det på 6:30 som spelar vi bollen fram till Kvön. Höckne, så är det Flaggio Lofte och frispark till AB. Längt utspark från AB fram och i vänstra hatt till Simon Samuelsen. Och så är det Höckne Massen. Och vi kan se att det är om man bara håller like i hinna på testen som börjar klockan 6:30 och här är Ancho Malcolm och vi får klara för med Loja Fenasoi och att för öre med lite Trunchersway med TP och HP 0-0 på testen. Här är det uppe på 6:30. Högne Massan centran fram. Höger med igen. Bollen ända av inkast till på 6:30. Och bollen ändrar till Andreas Eriksson. Littran över AP halvorna. Robert Danielsen. Och så hör bollen blir ut till inkast till AB. Och det har sendt fram och i vänstra hatt till Simon Samuelsen. Björhau. Så sänder bollen skott ut från att och här kom så en räddning från en APR men Roald var resten här och ser det för att Angel vante där. Så är det inkast. Hinner med in. Och heldur han som kom i skala N, mittenskala och KI. Här är det inkast till AB, höger med in, framåt A på 60-halvnen. Hotnarspark. Ja. Vi såg ju om man utan att vara så kom. Det måste helt för också att göra. Näst för över Hotnarspark. Här kommer det väl in för det. På 60 skall bollen ut från Brost till Maltainon. Högt upp på loft, han är svärn ut ur Brostein ända. Han kommer in där, bollen är inte laser. Abjörn renner får han in 4 åter och Malmaren färran. Längt utspark. Och så Hannes Agnarsson, han romar få bollen från vid Malmannen som är kommande kan längt ut. Malmaren han ska kvicka sig mål och så en skott runt nästan fram in ja. Ja, men här är att det att han är att inte okänter Hannes för där flesta och jag tycker att här i Stenberg har undermätt hur så färg Michel han är då. Hosta kan gå liksom haltar lösen där han finns ju två trutja bröster och i distan så klarar han lugga väl ta in till alltså att sätta turbona till och lugga vi skapa en otroligt god stöd för 60. Det var millimeter att dreja sig om att han fick bollen för bo i mamman här och så en flytt mål. Ja, 11,5 minuter färden här i sättna hållatje. Framvis 2-1 till B36 mot AB. Och bollen blir center fram AB halvorna och här ger Gestur frispark mot Dimitri Jankovic. Ja, AB. Frispark till AB, när mitt och AB halvorna. Och han tar det själver. Målskytten till AB i distan fram till Simon Samuelsen. Och så är det Patrik Johansen här och han ger ganska frispark men det blir stönt och så får han utjakt någon Mr. Main och så vill han tackla över och tar hot någon spark till AB. Ja, det var ordentligt man fick tackla för Bjarne här. Ja. Viktig tackling guys. Men akkurat nu alltid domaren kanske släppte Lucinder läst Lucinder där det så ut ganska att kunna vara dömd för frispark här men väl så att detta Björn Färra.
Men han var så tackla bra backlinjer och Bjarna öjliga god tackling, stark tackling. Barur Olsen för att ta hotna spark. Så Abbe. Högt den fyra taver och Atalea och bollen för ut hin med in. Så att han fick han inte. Nå väl den fyra. Så är bollen AB 36 vid halvan. AB hur frisparkar med in. Rasmus sänder så att han här spelarna tror han ränner inte bollen upp och till Sören Samuelsson har det ja. Kommer gå stöv men det med bollen oj så hårt så att han får ut av backlinjen annars är det pura läs in i backlinjen och kunna skapa en eller komma målmöjlighet här. Ja, och vi sätta ner natter i utvarpen just väl. Och nu är det Wichinger som är rått åter i Disney mot B8 tror jag Tofton här är 2-1 nu. Och här är det alltså 2-1 isnen till B6 mot AB. Och här är spalter första minuter i sätten halvleken. AB behöver inkast och tar kommer in i brosstein på 6 vid Jonas Tornes. Hade under bollen så där Hökne Massen så gärna. B6 har missat bollen och Theo. Nytt inkast till AB. Sören Samuelsen tvärde bollen fram i högra hot på förran Aron Clemsen. Lägger han åter till Sören Samuelsen till Aron Clemsen in i brosstein. Och här är Rasmus Sörensen snära så han sänder bollen in i Sean Maltime här ständer Andreas Egersen på 6 det vi rotar bollen borster ut och tar vi till nytt inkast till AB. Och här kommer bollen en 4-1 för ut land bollen ända till Rasmus Sörensen och han snära så och skjuter alltid mot målen på inte om för det. Ja, AB renner. Ja, nu lyder sin mera geist kom jag och sen visar lyder sin mera vilja till att kunna komma till så målmöjligheter men framvis är det inte kommit till några som jag lyder just. Och AB har så bollen i halvan. Sören en lång sändning för honom. Här var ganska akkurat anchen och Tammon som han har i honom som var starter här som bollen länder. På 60 färdan och pitcher upp Andreas Eriksen. Lång sändning för honom. Och siktar efter Geste men här är Robert Danielsen Chaben. Bollen är färdig ut på 60 det behöver inkast och halvar i AB halvan höger med in. Men tar med sig bollen ut av vattnet och så är det AB som kastar in. Sandri Ferre. Så ända bollen till Patrik Johannesson men domaren har bruksla för frisparken till B36. 2 meter in i AP halvan ut i högra sidan Roald Jakobsen sänder bollen fram i bröststein och Angen Ferran och det är målspark. Målspark till AB. Målspark till Stenberg centrala spel Ferran ut av mina Hökne Massen tja B6 som alltså kommer in för Lukas Sislevic som får skatter av vattnon och nu kommer Höknen också härliga ner ät tar han för upp av skalla han lyckas som datt vid Rich någon nyer och han blir lite chante. Han ska kanske domaren. Han är rätt till Patrik Johansen som är heil och vipar om Imis som han är avnökt över. Och Alex Trulley han ser inte att året rätt nu nog vis ner. Så var det kort hvis du har ett år från där efter. Han går mot där. Då han checkar så ser han något. Jag går inte för en mål då. Ja. Frispark på 60 vem kommer in i bröststein så AB och bollen blir inte rejält skotten mot målen till Solis kom där inte stanta. Ja, där fick skotten. Men omreppe Malmörencha AB tvåa bollen spel. Ut till Sandri Ferro. Innan mina till Bar Olsen. Feromina går bollen nu. Samma spel vi ja och så kommer Andreas Eriksson han ger frispark ut i att han tar bollen från AB och så ligger AB och
Och Venase snärar sig hämtar vi hantar vi hur finns helt. Ja, det var milt och det vill liksom tacklar att han för oss och tvåit. När man bollen gott nog men Till Tore Thomsen. Så Bruksla domaren så kommer skottet och in ett 2-2 av Arjon. Ja, och Svigel är säkert han fintar tar bara för att som ses till syn höger och så kör han flatt in till vänster. Inte så låta leda till att till Lavel och i rennen i tjona att han att finta tar här. Ja? Och det är nästan väl och så jämnt att och det var ja, man ser det är mot förra lag hade vi ganska uppåt till fler spänta stöver men Auto Janne kommer nu och på 6 ska bruka trust i allra helst eller vill jag där helst så det vill säga som att distance så eller så blev väl lite bättre vi får några ska man säga farliga stöver och vi får kramar manmöjliga här så allra helst i banan en pass. Ja, vi tar bara 25 minuter efter att det snön Abjärne vinner bollen. Färg ju alla batter men Sandvichen kommer inte fram till mannen som har varit attla och istället är det Andreas Eriksen som recher alla upp och bollen kör 16 när vi så sänder fram efter och Abi halvarna men för att ta och till inkast. Så ska nog skiftas folk. Högna massan ska långt ut åter. Ja, men det är väl isen där så ligger ute du får inte in första rätten då vill jag förbeske och klara att spela 5 minuter till pura och möjligt och så är bara spårningen om det är fär som jobbar rätt. Det var uppåt långt tur. Alex Mellengård. Han fyrer han till Abjare. Kommer in här till 6-3. Och här kan man så säga för Alos part of 60 det är det ganska inte galt. Han är öle går i framåt i spel. Ja, och så kommer bollen fram med Brostein till AP men tar sentan om man har mina. Här är så Patrick för efter någon men här är resten på 60 det till Andreas Eriksen. Han kommer fram över bollen. Och center han så vänster med egen bollen åter och bollen stöcker center här och på 16 och på åter Alex Mellengård färran vissar in i Brostein men så kommer Dimitri Jankovic här rodar upp center bollen ut i bort här till Rasmus Dan Sørensen och han över ut till inkast till AB. Inkast är till AB och halvare AB halvan i högra mejen under skulden. Søren Samuelsen kastar in AB fram efter vi så i linjerna. Jonas för hade ju omtran han för ut och tar det till inkast. Och inkastet kommer fram efter och i högra hot och här färrar där efter bollen Berg Patrick och Einstein på 60 det så körde kvar där Bayer Dotte och det var skott blev Hotnarspark. Okej, ja. Hotnarspark till AB. Hotnarspark till AB. Nu tar det högre så igen. Det kommer högt och närför Malmön men Tore Thomsen är uppe i loftet här. Ja, lätt jag tar mot där bollen eller blader delar och färra sent så att man öliga gott tog att rockna kvar kommer och inte trubbla så. Så en lagsändning köper 60 där fram till den skjuter Hannes Agnarsson men Malmö kör AP är ute och färbollen. Han spelar Stottler och Danielsen. Så är det Barer Olsen och Aron Clemensen det gör fram till Patrick Johansen. Backar att räkna halv vid botten. Vänter, centrar så fram efter högra mejen. Rasmus Dan Sørensen för efter någon nära han. Affären, nej, han har varit för över ute. Inkast till på 36. Jag kan ska bli synd mer upp här nu här sista 20 minuterna och så. Ja. Och låt ni att så finns det mål i isen det är synd mer aggressivt nu emot ska det var ganska vars. Och det är väl kanske isen. Manchester Champions League tar mest några podcasten ja. Ja, vi också bara att det sista vi för så hör man en hartan ska man säga minne fram efter vart någon och ta mest kanske. Ja. Eller ja, det vill inte på att det ger till. Sexen har inte varit som vi säger där som i sen så det var för att ta skapte där trutjar väldigt stora möjligheter och ha några goda stöver isen men nu vi lät ni svårt AP som har tackstach. Och det är framme i Sampe, nytt Hotmarspark. Så bara han får en liten bit kanske inte hur han kommer locka till sig och han stöcker ut att ja, hade mer att som är vanta fullt. Ja, Dan Søyle så nytt det var inkast till så färre bara ihop bollen högra med stått till Aron Clemensen
Så där Sandri Ferre, arrange med en flöten skott och bollen stöcker i vrom och så är det på 60 de möjliga för ett kött modal upp och till Robaldur och han ser Malmar kommer ut och är farlig skott. Och han är akkurat kommit åter och han touchar sig bollen ja. Ja men öle väl så Roald ju och sparkar tekniskt otroligt väl ska man säga utfört här men här är så mycket kvickare att han kommer åter och för Bjärgat och det kunde bli öle punligt men ja, det var gott så är några som fick folk upp fra här ute. Hannes Agnarsson in efter till Arsenal och så framme Brostein jag tar till den nya mannen som heter Mellengård, Alex Mellengård ja. Malmö och AB Hobalten. Ja, han måste kvicka sig att mål här men det var okej. Ja, men han var kvickare och Roald sparkar inte så högt men sparkar så mycket hårt och att han inte så jävla högt så att det botten föras öle kött så här måste ordentligt kvicka sig för han har tackar då. Ja, det var smart. Slasher 20 minuter efter och Diston här Archon, Jaunliker 2-2 mellan AB och B36. Och det är efter B6 till efter AB här högre med in som är i en stöv vi här var ett inkast. Och det är ofta här högre så ut här kommer jag nu. Hur är det som kastar? Ja, här kommer det så in i Brostein och tar Ragnar Arjen Clemensen. Han kommer stå i han dankar till räcka på inte bättre någon en B36 var det här var inte helt vandalöst jobb B36 men det kom så 4 då i skott i fall. Ja men jag får inte av börja han var lite bollen på och lägga bollen till skott men vi så blockerar en värdeläggare alltså och värdeläggaren kör så finns det lite så är han alldeles skårar men får en aktion från där. Ja, och så får vi då sätta åter i utdarpe att flatta det så stannar det. Gör så väl. Ja, och vi skiljer att det är inte bara här att det är Jaunliker och Tofton. Och Tofton har på 8 tror jag till 2-2 mot Wiginger. Malspark till Abem, Heistenberg. Sänder bollen i Rob 60 till Manchester för Hötjondran, så det är Ekman Kjell, så är det Alex Mellengård. Sänder bollen fram till Hannes Agnarsson här av vänstra vänster jobb 6-35 Pjorao om man släpper laser här. Ja, han är om räkande mannen out för Alex Johnson och så vill han stäcka över här. Och det blir fryspark på ett och Brostein. Men han bjöd av stadväcker och ja. Han ser ut att vara en ordentlig funker snär 16 Agruten han är mest framfuskning av dem som är nu. Så för alla ser det alltid att han tar spelar nöjda väl och kanske vara syndeväcker i Örnhalaget men han finns en 2 trutchar ska man säga så små snotter som är kanske darvarna lösen men så jag lyckas ta här bruk för den så den är kött. Ja, här är fryspark till P36 Mr. Main väl in 4 och han väntar i nätet om och till åter Jackvan Kjellnosse som skorar 4 P36. Nu är 3-2 till B36 Anna mål och Jackvan Kjellnosse förvirrande avgöra. Nu och i 42 minuter är det farner. Och en fantastisk fryspark från Roald och Kjell Filsson. Där vet man där Roald fäller bollen där ligger som regel otroligt väl här arbetar in mot närmaste stång och ja, Einar Roald jackar det som in och Kjell Filsson skulle arbeta hitja sig själv när Lötsinter och värjespelen här att det söker inte bollen men han kommer in vid neckvar för och löper fra och bara lyckas som kela bollen in mitt i mål. Och det är väl först bors av Roald i anvis när längst går när han prövar att loppa på högen så är det väl först för att på 6:an är ju 16 minuter och är det vandamikler och sätta han match. Ja. Så ska skiftas folk här nu är det AP som skiftar. In skall Jonas Stenberg och utför Sandri Ferre. Så vet jag inte att bara är vänsterback för vänsterback. Det är det väl, men det är som det kanske vana i Abelard någon är självfyllt till att Jonas kanske i större mån kommer fram vi. Kan ju för att han ju avgör han att Sander skulle komma näck från vi och näck var fair och men det är inte ordentligt ettnast i offensiva spel någon och Jonas är så spalt där näck av vänsterback så att och kanske finns ju bo med att vara mer allövstenter emot Sander som är. Ja, och jag skiljer att vi skulle ha mer nytt ur utdragningen, gör väl.
Ja, vi pratar att NSO ger 8-1-0. Vi får glad för mot UIF. Och till Anchamal och skala mellan skala och KOI och att röra mellan TP och Harper. Jo, tack för det. Här är ett kvarter efter att spela. Archon och alltså 3-2 till B36 mot AB. Och här är frispark till B36 och halvare AB halvene. Och kanske i så 8 län till Nakabainleis. Men det är inte så nekvar som Gerard lär in. Kanske där Atla gör akkurat. Alex Mellegård alltid ska skjuta. Så kommer kanske en räddning här och han lyfter bollen in fyra och så renner flera men målmannen kommer ut och färran. Och han är ju inte slappar sig över bollen en skimas du bor åter men Anchen ständer över fyra och så kippar han bara bollen högt upp i loft och fram av 60 i halvorna. Jonas står näst upp 60 i första ronden. Skallar han ut och så är inkast till AB. Så är det bara Olsen som har bollen. Och han får ut och det blir nytt inkast. Hesa för till B36. Men då tror jag nästa gång vi ska vi se bant under skolan i Jockna. Det är också AB det där med parten som jag kommer till höger så är det 6 det är det vinster så ja alltså alla sparkarna. Ja. Så som Samuelsson förra så var Locksnack var så så nägra för spalt i Jockna vinster men det är inte vi så eller nägra här vi gör något latch. Det är det mesta kan inte för sig i någon skolan här alltså. Och så är frispark till AB. Några meter in i AB 36 vid halvan. Han är 5 meter in i AB 36 vid halvan med 4. Och AB nu sända nästan att försöka fram. Bara Olsen ska ta frispark. Och här kommer det. Högt in i brösthajen. Här får flyga upp och bollen för från höjden och så skjuter han mot mål och det var öliga när vi att AB fick mål och vann den i Israel av en. Tar är ju här högt med vid bollen nu. Ut i högra hattne Rasmus till Simon Samuelsen och bara för hans åter. Han är startar högt med här lägger bollen in efter till Jonas Stenberg alltid och så fram till Simon Samuelsen som för rätta bollen av backlinjen och här för bollen ut och tar vi manspark så där. Ja, men för en frispark för bara att det och så returen som in la. Jag sände till vänster det rullar spux men så vill det kunna knalla till en video och på 6 är like ständer så in i 5 meter ungefär. Det som bant bollen där och andra där. AB efter Robert Danielsen han har länkat sändning fram till Simon Samuelsen men och länk den här sändningen och Simon färdig. Färdra bollen och tar vi målmannen som färran. Center bollen spelat där på 16 bit upp. Och så en sändning som för moderskoter från Högna Eströj och Abjörn Vuan. Här var näknar i halvan. Rowe Iveron till Dimitri Jankovic. Räcker vi bollen fram av Mina, lägger han så högre med in till Søren Samuelsen. Samma spel vid Rasmusson Sørensen. Så kommer han på 60 var där i mitten och nu är nutch utskifting av en. Karin Nilsen ska in. Och Bader Olsen ut tja AB. Ja, och bara kanske vara särskilt förhållande att det bara också var öliga god som spelfördelare, ja. Spalt ju öliga väl förhållande. Kanske fanar Ludsen nu här och kanske finns jag lite skia det så just. Ja. Karin Nilsen i Nekvar. Spalt i Nekvar i HP Sundtøy. Vunn några FM-heter. Men hever nu några spalt i Archon. Så säger så är det tror jag centralt så Alla blir en av sig är upprona. Ja, det passar. Karin Nilsen är upprona det. Blir en av sig seriöst ja, men han spelade i skall hade han kommit upp. Ja, det passar. Han spelade ju i HP Teo Arne tar där vunnit och tror jag FM hade första i åldern. Tar man han var här. Så han är några andra batchen. Så där på 60 som för och alla upp och tar sända bollen in i Brostein och kvar färran här. Där får han så Arjamen får så bollen ut att Brostein på 16 nu vinner bollen åter. Här vann högre med nu Reina får alla bilda och bollen kommer så fram till Alex Mellegård som räcker helt fram i höger hot men bollen är färdig ut och här är ja nu är nutch shifting och skramne Arjamen skifta ena för en.
Og Bjarke Nilsen skal inn, og ut skal Dan Søyle, halte jeg, ja. Så. Ser ut til at han kommer inn og ganske for å spille mer til høyre og ganske mer som en vangspiller. Her er det går 20 minutter etter av Disney. B36 ved 8-3-2 mot Japan. Karin Nilsen til AB Hobalten. Sender han ut etter venstre meien. At han til Simon Samuelsen. Høgni Estrøy er akkurat fyrre her. Så det er Benjamin Heinesen. Hobalten av miene. Lägger han fram etter til Rovald Jakobsen. Verje balten, reker sinter iveretter, så rundt, og så atter, og Høgne fer han atter, og legger han atter til Tore i malen. Tore senter han så i spil, fram av AB halvene, Rowe Danielsen, de ikke bare kommer fram, Høttjondran, og B6 tredjer han får balten fram av Mina, Aron Clemensen til AB, og balten ender så til Jesti Huxitja, B6 tredjer renner sender balten fram etter til Hannes Agnarsson, Abjarnar og Vonjan atter Aron, men så stöcker ballen ut av vattnet, og det blir innkast til B36 av Miene, venstre meien. Og ballen kommer så langt fram her, venstre meien. Ballen fyrir ut, nytt innkast til B36, nu også fram av Lea og Abi halvene. Og til innkastet er færre. Ballen er ute i Borrenon, B36 til Alex Mellengård som renner å få sendt han i 4, men til Edneist ikke. Ballen får ut, og innkastet er til AB, til så færre. Og Jankovic kjente ballen fram etter til Rasmus, men B60 var kom i midtelen, vinner ballen, Rovalder til Alex, så er det Jekman Kjell, og så blir det Bruksla for frisparket til AB. Det er færre. Karin Nilsen til Rova Danielsen. Så sender han bollen lenge lei fram i måte på 6-3 og Brosteinon. Bollen ender så til Patrik Johansen, men bollen støkker i hånden noen og tabler frispark. Frispark er til B36, nekka mitt og eknar i halve. Ja, minutten er faktisk til over 8 minutter etter av vanligere leikt, og her B36 og 8-3-2, og her er det sånn det ser effektene om støvene og Vilja Fäckner släpper igen vi en och sikre och touchar med väl vi är som tror att har manglat några fast ju. Så vi har som testen här var mist först Lukas Islovic och Satni Esne Högna Massen som fisk kom in för han men inte var mätt att spela så det ständer och vi fallt ju här så det kommer till kanske kommer Adam några vinnande distant. Jag tror inte några lätta distra vinner. Nej men jag luggar alltid att där switch ut la kunna lugga som spelade hem men Sean man vet aldrig så Abraham har inte ordentligt klarat lagt trusta att han har 3 mål så det hade en hamla gåst över men hon blev så det var för öde spuskon här där blev Bergam 6 ut från att men sen har lagat mot förra till öde lite att skriva hem om alltså i Malmö lag. Dimitri Jankovic Chan Abem framåt till Anatamen Nuchumanon alltid där. Nej, det var Sören samma som var där. Ja. Og tar en så lägger trust där framme i högre så jag hade få inkast på skjortan Abem. Rasmus är förnut att ta inkast den är 20 meter från backlinjen. Och här kommer det in i Brostlein 16 får bollen ut där. Søren Samuelsen in till Jonas Stenberg. Lägger han fram i hotne. Här ständer Jonas jobb 6 vi har under bollen. Abjörn von Atter. Karin Nilsen. Rasmus Dan Sørensen. Helt fram i hotne. Patrik för netter bollen för andra backlinjen vi någon. Efter gör in efter och kvar här på 16 har en första syfte. Så att Dimitri han kommer fram vi. Lägger bollen fra och så en skottrand och här kommer Rovalder 4. Jonas sänder så bollen ut ur Brostanon. Och så är Jekvan Kjell till Rajara färdas där till bollen men domaren häver Bruksla och sagt frispark till Abbe. Det var nog en little screening kan Roira vi efter bollen och så blir han lika som nästa lydcenter och så lägger han så in boll. Så hade var det och då för en av dem en av de goda upplevelserna ute där. Hannes Agnarsson för ut igen. Champ 36 och in kommer Peter Pedersen. Ja, han är väl vust cover dikter. Ja, helt där.
Så det Abbe, frispark, bollen vi sender fram Brostein jobb 6-30. Høtte fyra spalteren, og han stadigvæk inne i Brosteinon. Utfra atter, så en skåtrein, bollen støkker her i midten tvær lagare. Så det på 6-30 som er hevra. Rovalder, Rekevinon, ut i borre, senter så bollen fram til en annan mannen Peter. Han sitter fotla fyra, her reisende her Abjørn, Attan Ånon, Bjørstjen Nilsen, og han får lagt seg nyer og takla bollen ut. Ja, Eisen er helt unge spelare, ja. Og så Eisen, han er nekva fyr. Går 5 minutter etter her av Archon. 36 8-3-2 mot Abbe. Inkast til 36. Bollen vil sender helt inn 4, og han enda så i föndersen av Malmannen til Abbe, og han vil ikke dømt det ute. Og han har et lengt utspark for honom, ganske så lengt, då bollen enda etter til hinn og Malmannen. Men Abbe har skånt, men som du sier, her har haft trobelager vi at letja til helt tunga trust i AB6-30. Ja, og han var heller ikke ordentlig skapt der helt store målmøllegene. Og der må man si at det er det samme for 6, men der har man kanskje vi 8 med en part av døgn, ja, så at der har vi kjaftet så for nein. Bollen er på 6-30-tallene, Rovalder, men bollen ender til Aron Clemensen til AB. Han spiller stått til Kara Nilsen. Så ender bollen til Rasmus i halvtiden, så ut i søgene. Og så legger det bollen flatt inn 4 her, men her kommer Taurer ut ur målen til 6-30, legger seg og fær bollen. Utspark fra B36 målmannen iver av hinneholvene. Bjarne Fisterånen, Aron Clemensen, Simon Samuelsen. Og Hinamina til Kara Nilsen. Atter Simon. Og så innkast Labe av Mine, Mr. Meyen. Kara Nilsen, innkast til Simon Samuelsen. Så er det Rasmus Dan Sørensen, for bollen vi ser. Reker vi bollen og naktas malen. Legger så bollen atleien til jag vet inte vad det är akkurat, men nu är det där i hatten att man tar bollen ner. Abjørn förra stäv innan. Han lägger sig inte 4 nu, och Dimitri Jankovic för spaltbollen från sig till Rasmus Dan Sørensen. Han får inkast fram med AB6 i hallen. Och inkastet teker han själv också. För att komma kvar i löte. Längt in i Brostein jobb 6-20. Här ska han ut i Brosteinon. Abjørn rönnar kom in till Brostein. Og kvarjon enda da så vi, bollen via færre og tav, backlinjen aldrig Jonas leter han færre, får der Abjørn att släppa till bollen. Nej, det blev ett hotnanspark. Ja, Jonas leter han för ut, han var ju säkert... Så han helt till att han skulle ta manspark, men så var det inte. Nej, han däckade lika som bollen ut. Hotnanspark till Abbe. Och det kommer högt in 4, och på 16 skall bollen ut ur Brosteinon. Så för... På 36 var han i fotlare för stäv i bollen. Fram av Mina till Benjamin Heinsen. Lite så bollen fram efter. Och kvar för han här. 16 om att få han in i Brosteinon till Peter Petersens lik fram vid. Men AB väljer för sent bollen ut ur Brosteinon och ut av Vattnon. Och på 36 vi har inkast. 2,5 minuter efter. Av vanliga lagtøy. Ut i Archon. På 36 vi har 8-3-2 mot AB. Och så är det nog klart att det kan spela upp att det var en lite stäcker, men jag vet inte ordentligt vad det ska om. Inkast på 36, framåt och Abi håller av Mr. Main, Jonas kastar. Fram i hatten till Alex Mellegard. Och så har bollen vid ute och Abi ska ha inkast. Ja, och så får vi det rent efter Jotarsberg. Så har vi det K och göra 8 av skalan. Och det är i efterlöte. Här är alltså frispark till P6-35. Läng sending. Nej, för Appe. Läng fram och hinna mot hinna Brosteinon. Abjørn har bollen. Rasmus ska sända fram i högra hatt. P6 får han.
Och vi tar att det är 2-0 till NSOI mot OIF. Här är bara 1 minut efter. Ja, vanliga lägtøy. 6:38-3-2. Andreas Eriksen sänder bollen ut av vattnet. Inkast Labbe. Inkast i färre. Robert Danielsen glöjer ut igen ska spela bollen från sig. Det blir inkast Labbe. Och halvare på 60 i hållene. Vistermein. Inkast i Tiche. Simon Samuelsen. Jonas Stenberg. Karin Nilsen. Lite bollen framåt i Brostein. På 60 var det. Ja, och så är det Abbe. Som är bollen. Aron Clemensen. Ut och i vänster så är till Simon Samuelsen. Kvartjer Simon. Han är bara man visar där. Det är från bollen. I halvtid Jonas han snöjer sig väl. Leisan här. Men Malmö kör på 36 färra. Så vanliga lägg tog in färren. I 30 minuter. Ja, 30 minuter är lagt rätt rätt. Vanliga lägg tog in i färren. 30 minuter är det efter. Och här är fram vid samma stövan. 3-2 till B36 men nu är det alltså sista utkast Johannes. Hävdade du att AP Hevetest ska till för att komma till Tarraina nu. Tarraina går så det till men vi där känner kan välja Malmö igen. Nej, det är akkurat det hänger inte ordentligt väl så man får inte lagt ska man säga skipa trust up 6 där kunde spela bollen framför liksom som Brostein där är det inte hade inte rementet till än. Men så vet att nu Janko så fram i Alve och så prövar väl att få sparka några bollar fram med mål på 60 mål och hoppa och till vilda stöver som kanske kan föra mål vissa men det skipa är inte ginger så väl att skapa målmöjliga. Ja, går det här på 36 vi Oscar någon och Arjon på 60 ständla vinner han här distan och vi spelar ner till att tälja ner till tar 30 minuter som lagt det var jag trät och Einer färna timon så en 2 minuter efter. Och AP Reiner men tar gångstrilte att få hända här Malmö som kan göra damnasti. Karin Nilsen har bollen att omse eller pomse. Bollen är så färna ut och till inkast AP högre med också framåt på 60 i halvminut till Patrik Altius som ska ta det. Ettla verda och istället ankar av hinon kanske Björn Nilsen ettla kvarter nej och så får det bollen helt in i Brostein på 16 från Urater till Alex Mellengård att romse då Björn Reine en annan affär får bollen fram med Brostein med här som tar ut Malmö och loftar och så en lång sändning från honom längt över hina halvorna bollen ändar in i Malmö och Aben längt utspark från honom över och hinna halvorna på 60 över Värjan Röna stant i måten. Och så får den på 60 Värjan kott och tar blir säker frispark. Ett lag. Ett lag inkast. Domaren för Kanamalle. Frispark till på 60 längt frispark från Rovalde Iver hinna halvan med Fletcher linjevärden är uppe och här är frispark till Abbe. Tog en gång runt han Abbe. Så sänder där allt Fletcher fram och frispark och bollen kommer fram mot Brostein på 60. Men här får på 16 fetter bollen och Rovalder över han Häckneslia Fenavinon. Det är så Alex Ferrastea Mistermain och han är falk i hinna och så en gåsändning fram till Jekvan Kjell Nosse men han fär inte skåra hese för Havas han kom in och ser att gå stöv här. Björn Reine Atter Rasmus Dan Sörensen center bollen fram efter och högra vank och här Reiner så Björn Nilsen lag var det att få fetter bollen i halvtid AP finche ett inkast eller det hotna spark inkast helt framme vid hotna flatchen det kan för vara det sista så AP och i där och här kommer det längt in i Brostein och det är Andreas så på 60 vi han skalla bollen ut i Brostein och i sommarlöte Brukslar domaren Alex Trolay här är Liot och Arjon och AB hever vunne AB hever tapt skulle det säga på 36 vi skulle det säga hever vunne det blev 3-2 till på 36 och Tian Versolays att på 60 vill läsa 8 och i 20 minuter tar Jekvan Kjell Nolse skora igen så Jana Dimitri Jankovic
och i 22 minuter stått efter lejen på 36 och 8 och Örn Sinne vid Brosparchen mot Lukas Sislevic. Roald Jakobsen skorade till 2-1. Och det var så halvlek stövan. Och i sätten halvlek Jauna är så Aben till 2-2 tar 4 minuter var farner ett brottspark som Patrik Johannesson sätter i netten. Och Sigursmalle ser till Jakvan Kjellnots 4 och i 42 minuter till 3-2 och han körde till 2 och Tamman Trimon Malmön kör på 36. En karskomen säger kör på 36 och AP här i Gåväxnon ute i Vika och i Arjun ikväll. Vi färra är vita om vi ganska få år och ankran nu efter dysten men jag hade vet färra först att det gjorde för